Då ska vi avsluta lektionen om brott och straff. Och det gör vi genom att prata lite om försök, förberedelse och stämpling. Lite genomgående har varit när vi har tittat på brottsbeskrivningar i brottsbalken att det förutsätter att en viss konsekvens har uppstått. Alltså för att man ska kunna dömas för mord så måste man konsekvensen har blivit att någon har dött, annars är det inte mord. Men vi ska nu titta på att det behöver inte alltid vara så. Försök, det regleras i brottsbalkens 23 kapitel, första paragraf. Och där står det då att om man har påbörjat ett brott som inte har fullföljts så kan man ändå dömas för det här brottet. Förutsatt då att även försök är belagt med straffansvar. Alltså att det står uttryckligen i lagen att till det här ska väl man ska kunna dömas i enlighet med den här lagens bestämmelse även om resultatet har uteblivit men man har försökt att uppnå ett visst resultat. Det kan vara så att man kanske har blivit avbruten på något sätt. Någon förbipasserande har kommit och man vill inte bli upptäckt så man avbryter sin brottsliga gärning eller så. Samma sak gäller för förberedelse. Det måste vara belagt med, alltså särskilt belagt med straffansvar i lag. Det måste uttryckligen stå att även förberedelse är straffbart. Och förberedelse det är om man hjälper till att underlätta det här brottet på något sätt. Man tillverkar någonting kanske. Man tillverkar en bomb eller man tar emot pengar eller förmedlar pengar eller betalar pengar för någonting. Stämpling är enligt 23 kapitlet andra paragrafens tredje stycke. Om man i samråd med annan beslutar sig för att genomföra en gärning och som sen inte genomförs så kan man alltså bli dömd för det i alla fall. Förutsatt då att stämpling är belagt med straffansvar i lag, samma som de ovanstående här. Samma sak gäller om man ger annan i uppgift, alltså att jag förmår någon annan på något sätt att utföra ett brott, så är det stämpling som jag kan dömas för då. Vi tittar på exempel då på lagrum där ovanstående är belagt med straffansvar. Och tittar brottsbalkens 3 kapitel 11 paragrafen. Så står det för försök eller förberedelse till följande här brott då kan man dömas. Det är mord, dråp, barnadråp eller sådan misshandel som är i ringa. För dem kan man alltså dömas för försök eller förberedelse. Och för stämpling till mord, dråp eller grov misshandel. Eller dessutom underlåtenhet att avslöja sådant brott. Så kan man då dömas enligt vad som sägs i 23 kapitlet bland annat som vi har gått igenom här ovanför. Ansvarsfrihet kan uppstå ändå här. Alltså om man frivilligt avbryter det man håller på med. Jag sa innan att man kan dömas för försök för någonting om man blir avbruten. Men om man själv kommer på att nej, men det här var ett förkastligt beteende, det här vill jag inte göra och avbryter, då kan man undgå straffansvar.